snart är det dags för rallyfest i Torsby igen. Och då vill vi bjuda in allesammans till en riktigt fartfylld helg i Torsby. Den 15 februari vill vi dessutom bjuda in dig som företag med din personal till en riktigt trevlig after work. Vi tänker oss mingel, vi tänker tävlingar, god mat och en fantastisk underhållning. Så missa inte chansen att komma på Torsbys absolut coolaste after work. Christian, har du lite på det här? Men kära värld, han har, driver du med? Ja, driver och driver. Ja, men vi spelar ju in. Spelar in? Ja, men jag är ju här och testar maten, ja. Maten? Ja, maten på äter arbet. Gunnar! Gunnar! Vad vill du börja med? Allt Gunnar. Jag tog bara på en portion för jag var här åt lunch idag. Nej Gunnar, du vet. Åh, tack så mycket. Det här kommer ju bli kanon. Vi ses på afterworken. Vad är smaken då? Ja, beställ själv.